Då ska vi snacka V75. Vi börjar med V75 avdelning 1, Sören Jabb-loppet. Ett lopp över 2640 meter. Och vem är det först när det är en meter kvar? Så har du en meter kvar? Ja. Ja, det är troligtvis den som vinner då. Och eftersom jag tror att nummer 8, Velvet Geo, har bäst chans, så säger jag väl att den har avgjort det då. Det är loppets favorit. Är det en bra favorit? Ja, det måste ju alltid finnas en favorit i varje lopp. Och jag faller på den hästen, eller hamnar på den hästen i det här loppet. Det är den man bör rimligtvis gardera med minst ett par, tre, fyra, fem hästar. Då vill du höra dem. Jag gillar ju nummer 13, Great King Vine, där. Och jag snackar med Mir och han sa att går han över 1 miljon idag, alltså blir 4 eller bättre, så är han min tredje miljonär som jag har tränat fram från första dagen. Så att det var ju en bra merit. Och det hästen är jättebra, så att det kan gå. Men sen får vi ju tänka på att Santis Cocktail står 40 meter före och står på start då, så att den med Örjan där, den är ju rätt så tidig också. Ett svårt lopp i sig, kanske nummer 15, Explosive Merlot, är den som har bäst chans av Robert Bergs hästar då. Men de Aileron nummer 14 är ju inte heller så tokig, och han har ju valt den själv, Robert, men det var nog i missräkning när han fick bakspår i 40 volten att han hamnade så illa till i spårlottningen, så att jag hoppar väl kanske den idag. V75 avling 2, det är amatör-SM. Vem kan kalla sig svensk mästare för amatörkörsvänner idag? Mercedes Balog, tror jag. Hon kör nummer 11, Oman Flax. Jag tror den har bäst utveckling i sig, kanske till och med bäst form redan för någon månad sedan här, och starkaste hästen, så jag tror att det är vinnaren. Men jag gillar ju nummer 4 från Sociode och vet ju vilken fin speed han har, så att får Jörgen Åsén rätt ryggare, och eller eventuellt, ja, han får innerspår i alla fall i spets eller vinnarrådet eller någonting, så lär han ju inte vara långt borta och vinna det loppet. Men ska man spika, tycker jag man ska ta Oman Flex, alltså om man ska spika det här loppet. Intressanta ändringar på 7 Melby en 3. Malin Wiklund kör, det är en toppkusk i det här sammanhanget, skulle jag vilja säga. Jätteduktig, hon har varit med i lärlings-SM tidigare. Det är skolöst och det är amerikansk sulke. Det känns som Pilström har laddat. Och det är ju en duktig tränare också, så han vet nog precis vad han gör. Du kan ha fångat en farlig outsider där. V75 avling 3, det är Monte SM, och det är ju ett fint lopp, tycker jag. Där min första häst heter 8 år to fly. Vad heter din? Det blir min också. Jag såg ju nu att det var barfota runt om. Det har varit snack sista dagarna att den kanske kommer att gå med skor. Men nu när jag gick ner så kollade jag just den hästen, och då stod det fortsatt barfota runt om. Så att nu håller vi oss till det, att den ska vara den som är första hästen i loppet. Och så kan vi då eventuellt gardera om vi är i sådana tankar. Men nummer 5, Julio Deluxe, och Narol Vox, som jag tycker är farlig i loppet. 8-5-3. Ja. V75-4, lärlings-SM, ett tråkigt besked fick man i söndagskväll, och endast 11 hästar anmälda. Då missade Sandra Eriksson från Boden, som har kvalat in att få en styrning, vilket var sjukt tråkigt. Sören, men vem vinner? Min första häst är nummer 2, Atos Race. Jag tycker han har varit riktigt, riktigt bra nu i starterna på slutet här. Och jag tror Mikael Lindblom är vinnaren bland lärlingarna där. Det ser ut som den har riktigt bra chans. Vågar du spika? Ja, alltså jag kör ju alltid US där, och att den är US för mig. Och då har jag ju tagit ställning till vem som ska vara en bra favorit. Och det är den hästen jag hamnar på. Då gör vi så. V75 avdelning 5, det är Sto-SM. Och det är kanske en match mellan 2 Cashflow och 11 Darling Miraz. Eller är det en match? Just spårlottningen säger ju att nummer 2 Cash Crow har dratt så stor fördel så att det är vinnare, men jag vill nog gardera ytterligare en bit, men det är de här två som är mina hästar också. Jag hör ju väldigt positivt om Cash Brodda, ungefär lika positivt som inför den där torsdagskvällen på Åby när Peter sa att han smekte kurvorna i träningen, eller jag till och med värmningen, så att det kan komma idag istället. Det kommer alltid någon gång en sån där ett sånt där positivt besked, det stämmer alltid någon gång. Jag gillar ju även att Björn Goop kör nummer 6, Swiss Lane. Så den tar jag rätt så tidigt. Och sen kan jag ju inte säga annat än Dear Friend. Den är ju högintressant för oss på rätt. Så att det blir ett
Mycket spännande lopp. Och då har vi ändå inte nämnt Örjan Kildström som alltid är farlig. Han kör nummer 12 in Totosund. Och ni som följer Robertrovet på Twitter kan se att det är anmält amerikansk sulky för första gången på både Cash Brodda och Speed of Foxy Vicane här i V75 avdelning 5. V75 avdelning 60 är ungdoms-SM där två Kindy Kane och Henne Halme bär hela Sörens förtroende och halva Obis hejaklack kanske. Jag hoppas på det i alla fall att de stöttar mig i den idén. Och jag är ju med mig i alla fall Vejo, för han höjdar ju den också inför den här starten. Och vill gärna påpeka att den är obesegrad fjällfri. Så att, vi går på det och hoppas att Henna kan sätta den i ledningen. Då får de andra ganska ett jämnt lopp. Men de kommer att få lurigt och svårt att slå henne helt enkelt. För det är en jättebra häst detta. Jag har ju sagt storchampionatsklass ganska länge nu. Och hade den varit med i storchampionatet så hade den ju dukt i det här loppet. Det såg vi ju om inte annat igår. På en storchampionatshäst som var tvåa i Europa derbyfinalen bakom William. Mm. Och hela 7 av 12 hästar i ungdoms-SM är just från Åby. Vi håller ju en extra tumme givetvis för de här 7 att det blir en hemmaseger. Och kanske fördel för Kindy Kane och Henne Halm i alla fall. V75 avdelning 7, här hittar vi väl omgångens spik. Ja, det är ju Sveriges bästa häst, för det är ju Propulsion som kan tävla med han. Och han får inte starta här, så att då är det Riddle Express som gäller. Så den tror vi på. Tror jag på i alla fall. Två spikar på V75, vart hittar vi dem? Ja, det är ju de två sista loppen. Kindy Kane och Riddle Express då, som är de riktigt heta. Vill man ha en till så tycker jag man ska tänka länge på Atos Race om man inte till och med kan spika den. Lycka till sen. Tack.